vi klartecken och vi har 6 stycken bilar nere på startplattan. Bästa starten då, det är, ja, nummer 3 innekanten som gör en riktigt bra start där. Håkan Jönsson är det väl som går upp i. Här kommer Österberg på innekanten här. Det är Håkan Jönsson som håller fortfarande ledningen. Visst är det så. Håkan Jönsson då, före Jimmy Österberg från MK Team Träske. Det är inte logiskt om han ligger på en fjärde plats med en härligt sargad korsa. Som inte riktigt vill gå alls. Det bluddrar och det far och det är väldigt tråkigt för Peter Blomqvist. Peter Blomqvist som faktiskt har tillverkat ett skohorn i elefantstorlek bara för att kunna komma in i denna bilen. Det var därför det tog så lång tid innan vi startade detta heatet, tror jag. I alla fall, Håkan Jönsson är det som leder detta heatet. Det är Sverige på andra platsen. Andreas Rundström på en tredje. Fjärde så är det Jonas Askengren. Femte så har vi ju Simon Ståhl. Vi ser om vi hittar någon fight mellan Jönsson och Österberg fram i ledningen. Rundström har en bakaxel mindre. Det hoppar till och då lossar bakaxeln för Andreas Rundström. Han var ju 17 också. Det var Lille Skutt som var i farten där. Ja, han försöker i alla fall få i backen där. Håkan Jönsson går väl emot målflaggen. Kommer få 7 friska poäng i alla fall. Österberg in på en andra plats, Askengren på en tredje kommer det bli. Simon Ståhl kommer att få en fjärde plats. Och Andreas Rundström kör upp i väldigt rom.